Okej, då är det dags igen för mitt paradis. Det är mycket mygg. Jag sitter och blir uppbiten här vid elden. Ja, en dag tidig. Åkte hit kvällen innan de kör igång för harrfiske. Sen har nog harrarna lekt klart. Så jag får sitta här och... ja... bara sitta och kolla på älven helt enkelt då. Gå och lägga mig och vakna. Och då är det dags för harrfiske i mitt paradis. Häng med! Ja, som sagt, jag kom hit igår kväll. Och om du har kollat på min video från förra året härifrån, så var det perfekt vattenstånd när jag kom. Sen under natten, då hade det stigit och ja, det är jättemycket vatten nu. Och jag såg knappt någon vak igår kväll. Jag har hört något så enstaka något enstaka plask sådär, men inte så mycket mer. Vi får se om hur fisket är idag, helt enkelt. Tänk att jag ska, att man ska vada försiktigt. Det är fan inte det enklaste i den här rullstens mattan som ligger på botten. Här lager börjar ju varandra harva. Långt åt fanders härifrån. En harr, första fångade harren. Ja, jag bytte fluga och så ganska på en gång så var den uppe och tog. Men den var mindre än det vanlig storlek. Men kul. Nu har jag fått en fisk. Nu är jag inte helt sämst i alla fall. Tror det är bra läge att gå och käka lite frukost. Tror jag faktiskt. Men som sagt, det är inte jättemycket aktivitet. Man ser lite vak, visst. Men det är inte som det, som jag vill ha det. Men det är kul. Det är kul. Man
måste kämpa lite också. Det blir roligare då, när man väl får en då, när man kämpar sig till en fisk. Som den här som jag fick nu. Lite frukost. Sen om det inte vakar någon mer här, så då går jag lite uppströms, så att säga. Provar lite uppåt. Se vad som finns där. Men nu, lite kaffe och smörgås. Det är gött. Tagit mig uppströms till ett annat ställe. Här ser det ju riktigt, riktigt fint ut. Ja, sitta här en stund och kolla om jag ser någon vak. Det var en fin harr här inne. Han låg nog och sola här, tror jag. Sen kom jag gåendes där och hit genom vattnet. Och då stack den iväg. De står där man minst anar, det verkar det som. Vad fan, det var ju... Han måste ju ha solat ryggen. Nej, det här går inget vidare. Jag har ingen bra dag idag än så länge. Och det är ändå morgon liksom, det brukar jag. Vad fan. Det är för mycket vatten. Här, jag har sett ett vak här på det här stället. Jag tror vi går tillbaka till... tältet. Och så får vi se om det vakar någonting där. Ja, vi gör så. Vi går. Jo, jag har haft kameran på laddning nu en stund. Och då har jag tagit tre harrar under tiden. Får se om vi lyckas nu när kameran är på också då. Men det börjar åska, så jag vet inte om man törs stå här mitt ute i älven så länge till. Är du ny på kanalen, så se till att prenumerera. Jätteglad om du ville prenumerera. Och har du inte varit här i Furudal, så... åk hit! För Guds skull. Det är så roligt. Det är inga megaharrar.
Men shit vad kul det är. Kom igen, kämpa. Ja, du ska få komma tillbaka. Om du är still. Fin här. Ungefär. Ja. 20-25 centimeter ändå. Hej då. Fick jag en regndroppe rakt i ögat. Jaha, den här tog på en nymf. Är det en abborre? Ja, det är en abborre. Ja. Jag ska byta ut min nymf. Jag vill inte ha några fler abborrar. Men kul. Hej på dig. Hej då. Jaha. Här är min andra abborre. Fan, har harrarna försvunnit eller? Andra abborren. Vart är harrarna? Kan du tala om det? Hej, hej då. Det var den minsta harren. Men det är en harr. Det är en harr. Så, väx till. Ah, bajsa på mig. Det. Harbajs. Jag har åkt mer uppströms nu. Vi ska prova här innan vi avslutar på den här helgen. Det är lite mer forsliknande. Det är en kort sträcka här. Som jag tänker prova. Vi sätter igång på en gång. Ja, då har jag första fisken på det här stället. Och jag har ingen håv med mig. Men det kanske inte behövs. Jag vet inte, jag har inte sett den än. Oj. Titta där. Vilken
Det var en fin har. Det var en fin har. Jättefin har. Hej då. Ja, den var fin. Shit, vad kul. Ja, men vi fortsätter och ser om vi kan få en till. Det här var en riktigt rolig liten ström kan man säga. Det är bara för att jag fick en fisk som jag säger så, men den var riktigt trevlig. Vi har snart slut av den här strömsträckan. Ja, då har jag fiskat mig genom den här strömsträckan. Någonstans där vid stenarna där nere och dit har jag tappat min fluga utan att jag märkte, så jag har stått och kastat utan fluga. Jag tyckte att jag hade ett napp, så det var säkert då den lossnade. Men vi går till bilen och jag ska koka lite kaffe. Sen får vi se om jag fiskar en liten stund till. Jupp, jupp. Ja, då har jag en till på här. Och vad det är, det vet jag inte än. Vart är den då? Där är den. Har. Ja, titta. Här då. Ja, det var allt från mitt paradis, Furudal, Ore älv. Jag har varit riktigt härlig helg trots att det har åskat en hel del och regnat, men det gör mig inte så mycket. Tack för att du har tittat och glöm inte att prenumerera, så ses vi igen. Ha det fint. Ska jag försöka ta en till här. Thank you.